1282. Förenkla också. Så har vi A där. Jag vill ha blått. A 1 genom Z. Subtraherande 1 genom X. Dividerat med Z. Subtraherar med X. Vi kan förlänga den här med X. Det med X. Det här med Z. Det här med Z. Så att vi får gemensam nämnare. Så har vi X subtraherar med Z. Genom X. Z. Så X subtraherar med Z. Genom gemensamt då. X, Z. Och den här kan bli så här. Negativ utanför. Sen är X subtraherar med Z. De är exakt lika. Så har vi X subtraherar med Z genom X multiplicerar med Z multiplicerar med eller dividerat med säger vi negativ X subtraherar med Z. Har vi ett där. Så har vi X subtraherar med Z genom X Z. Multiplicerar med 1 genom negativ X subtraherar med Z. Om jag grupperar den där så får jag 1 där och 1 där. Jag har en negativ så har jag negativ N genom X Z. Där B. Ser vi. Så A genom X. Subtraherar med X genom A. Dividerat med X subtraherar med A. Så om jag förlänger den här med A. Med A. Här med X. Där med X. Så får jag A upphöjt till 2. Subtraherar med X upphöjt till 2. Och gemensam nämnare är A. X. Dividerat med X subtraherar med A. Så har vi den här kan jag faktorisera. Det ser ut så här. A. Addera med X. A subtraherar med X. Konjugatregeln omvänd. Dividerat med. Eller genom A. X. Dividerat med. X subtraherar med A. Eller den här kan jag skriva. Jag kan skriva så här direkt. Jag skriver här också. Från första början där. Den här kan jag skriva som negativ. A subtraherar med X. Så om jag dividerar den nu. Dividerar med negativ. A subtraherar med X. Så har vi A adderar med X. A subtraherar med X. Genom AX. Multiplicerar med. Det finns ett där. Det finns 1, så 1 dividerar med negativ A subtraherar med X. Så den här blir 1. Så har jag A och därmed X genom A, X. Och jag glömde den negativ där, så det måste vara negativ också.